Vi tar en titt på Broder Daniel som ska äntra Hawaii-scenen. Men först ska vi ta en liten paus. Jag har bara sett dem en, två gånger live tidigare. Men jag väntar mig nog att de gör ett fantastiskt bra gig. Och de har väl liksom inte synts så mycket på sistone. Så att jag tror att de är väldigt förtjusta i tanken på att spöa. De borde ju verkligen vara sugna när de får bästa tiden på största scenen. Så är det kanske. Jag har lite dålig koll på det här med tider och scener, vad som är coolast. Men, det här, vi snackade om det med kantarna förut, att skymningen går ner och sen innan det har blivit becksvart så lirar man och det blir mörkare och mörkare och ljusen ser bättre och bättre ut. Och folk har fortfarande inte blivit så trötta så att de har släpat sig hem till tälten än. Så att, det är alldeles sant. 14.30 är väl så här halvkul tid kanske. Ja. Vi snackar om att Broder Daniel kanske är ett band som inte vi skulle med gott samvete lyssna på egentligen. Eller? Alltså, ja, att vi är lite för gamla. Nej, vad är det du säger? Däremot tror jag att alltså Broder Daniel är ju ett sånt där band som har en skara extremt hängivna fans. Mm. Och då krävs det nog kanske att man är så här 17-18 för att verkligen bli en så här die hard Broder Daniel lyssnare, men de har ju en sån jävla liksom, deras energi och det här, det är ju så liksom pickt, de är ju så på, det finns ju en sån attack i allt de gör, så att, och charm, en sorts trulig charm som jag tror att man aldrig blir för gammal för. Håkan Hellström har ju blivit superstor på jättekort tid och sådär. Tror du att det är fördel eller nackdel för bandet, Broder Daniel? Liksom? Tror du att de får draghjälp av det eller kan det vara så att det blir liksom lite dålig stämning? Men herregud, har jag fått någon sorts egenskap av så här rockjournalist? Nej, jag vet inte. Nej, jag tycker att det är väl bara oerhört sympatiskt att Håkan Hellström inte blir så här stor superstjärna utan han fortsätter med Broder Daniel och håller sig hemma till sina rötter fortfarande. Det är ju kul att han faktiskt lirar med dem nu. Ja, fast han lirar egen spelning på Hawaii så har de inte fått plocka in någon ny gitarrist. Det är inga sådana devalater utan han står med bandet och lirar ikväll. Det är otroligt charmigt. Ja. Det är också roligare, modigare av Broder Daniel än av till exempel Kent att våga ställa sig här för så lång tid off-scen så att säga. De har faktiskt inte repat så där jättemycket vad jag förstår. De har säkert inte. De gjort en spelning i Göteborg va, för två veckor sedan eller något. Det ska vara lite nya låtar på gång, men vem vet. Är inte de för gamla då? Broder Daniel, de kanske var som bäst när de var typ 20. Ja, jag vet. Men då är väl ni för gamla för att sitta här och jag är för gammal för att sitta här. Man kan inte förbjuda band. Man vill säga, någon åldersgräns. Du borde nu lägger ni av. Till att börja med. Ja, precis. Jag borde raka mig. Ja. Vad ser du annars helst på årets festival av banden? Ja, jag var precis och såg Ladytron tidigare, som var så här väldigt renlärig. Alldeles strax så ska ni få se det här bandet live på Hawaii-scenen, Broder Daniel. Alltså, vi måste bara ratta in ljudet rätt, som ni vet, innan vi kan lämna över dit. De börjar precis nu lira. För någon sekund sedan. Ja, vad säger vi om kvällen som har varit då? Genom fucking Åmål-soundtracket som kom för ett par år sedan. Broder Daniel står alltså just nu och spelar på Hawaii-scenen och vi ber så hemskt mycket om ursäkt för att vi inte visade. Vi har tekniska problem som vi febrilt håller på att lösa. Den här dagen är inte slut med Broder Daniel. Vi kommer att visa Sara Hotnights Broder Daniel. Varsågoda.
I'm not afraid to lose. I'm not afraid to lose.
göra, nämligen rakt över våran stora multikabel från Hawaii-scenen, så den gick av. Så vi har fått byta kabel, nu har vi precis bytt kabel, vi går tillbaka. Sorry, inget jag kan göra. Broder Daniel. Ja, jag är lite anfådd, jag ber om ursäkt. Jag har sprungit hit och när jag kollar på Broder Daniel, ganska bra tycker jag. De sköter sig ganska bra, de har väl inte så här jättemycket låtar kanske. Men jo, det har de ju. Jag tror att de kommer att gå på igen och köra extra nummer. Luke Skywalker ligger väl ganska bra till. Jag får väl återigen be om ursäkt för våra tekniska problem. Vi jobbar på jättemycket för att lösa dem, såklart. Ja, vad har vi ytterligare att se fram emot ikväll? Sara Hot Nights kommer att intervjuas. We'll be right back.
ever understand me.
Hej och välkomna tillbaka till studion. Jag sitter här med kanske Sveriges hetaste rockband just nu. Jag säger välkommen till Sara Hot Nights.